Kom igen nu! Stopp! Ja! Berätta, berätta. Nej! Rack! Stopp! Press! Nej! Rack! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alltså, de sitter som färg. Men det har fått nya. Ja. Mina defekter också. Det borde lära oss att stanna i båda. Det är som att hänga i snöret. De har det på sats. Det heter den ön man rikar på. Ja. Jag har något så här, hänga upp i det för en yoga. Ja. Jag blir så uppspårad.